Ja, Lasse Wiberg, det blir 0-0 hemma mot Djurgården. Dina tankar så här efteråt? Det var väl ingen jättebra match från våran sida. Djurgården gör det ganska bra. Spelar långt och ut på kanten och slår in inlägg. Ganska simpelt. Får de bra tryck på oss, framförallt i första halvlek. Sen jobbar vi upp oss i andra halvlek, men och skapar ju också lite chanser. Så där stänger väl av bättre bakåt. Ja, det är båda lagen hade kunnat göra mål, men ja, samtidigt, det var väl inte vår bästa match hemma. Och känner man att det fattades i rörelsen, eller vad tycker du? Nej, det är svårt. Djurgården stänger av oss ganska bra. Det är ett bra lag. Jag tycker ändå att vi skapar det vi ska, alltså för att göra ett mål. Det var framförallt första halvleken där vi släpper till lite för mycket som vi kan vara missnöjda med. Sen, ja, vi skapar ju det vi ska liksom. Ja. Vi matchar redan på torsdag, då gör vi målen istället, eller? Ja, eller hur? Det känns som att det blir en till riktigt rolig match, toppmatch, och det är kul.